Hej alla människor! Idag så tänkte jag göra en ny video och jag tänkte göra en Ullaredshaul. Men först måste jag bara säga. Det snöar. Alltså för en vecka sedan, då var det jättemycket sol, det var värme och det kändes som det höll på att bli sommar. Alltså det var 20 grader i solen. Alltså i solen då, men alltså ändå 20 grader i solen. Nu det är tråkigt väder. Det är helt vitt på himlen. Det är vitt på marken. Okej, kanske inte helt vitt på marken, men alltså det snöar. Och det är 5 grader. Hur kan det gå från 20 grader till 5 grader på en vecka? Det ska inte ens vara möjligt. Så inte bra där, va? Not good. Det är väldigt sorgligt. Men i alla fall, tillbaka till videon. Och idag så tänkte jag göra en Ullaredshaul som sagt. Och jag tänkte kategorisera allting. Så här, mat, skönhet, kläder och inredning eller så. Så ja, så jag skulle kategorisera, eller jag ska kategorisera det. Och ja, det var nog det jag tänkte säga. Så vi hoppar in rakt in i videon eller så här. Så ja. Så, första kategorin är snacks eller mat eller så här. Och jag köpte 2 olika chips. Jag köpte rotfruktchips och de kostade 9,95. Och så köpte jag baconchips och de kostade 7,95. Alltså sånt här stort paket. Och jag åt upp det på vägen hem. I bilen. Och sen lite hem också. Och sen på kvällen också. Så jag har inte kvar påsarna. Men det var gott i alla fall. Ja, och i alla fall. Så första saken jag har här är dadlar. Och det är jättegott faktiskt. Även ifall man inte tror det. Men i alla fall dadlarna. Det är 550 gram. Och de kostade 15,95. De kostade 15,95. Och ja, det är gott. Jag har bakat det. Så jag köpte dem för att jag skulle baka. Och de andra 2 sakerna köpte jag också för att jag skulle baka. Jag skulle göra såna här granola bars. Och förresten, ni får gärna typ så här gilla videon om ni vill att jag ska göra en video på att jag ska göra granola bars. För det är jättegott och nyttigare än vanliga bars i alla fall. Ja, så de köpte jag. Nästa sak jag köpte var jordnötssmör. Och det här är den vanliga sorten, typ ekologisk. Och den här kostade 25,95. Och jag hade också den till bakningen som sagt. Men jag brukar ha det typ så här, skiva äpplen och sen bre på lite jordnötssmör. Det är gott också. Ifall man vill vara lite nyttig ibland. Ifall man får en sån feeling. Ja, i alla fall. Nästa var mandlar då. Och det skulle också ha till att jag skulle baka. Och det här är, jag vet inte, 300 gram är det. Och de kostade 27,95. Vad mycket 95 det blir. Ja, i alla fall. 27,95. Och jag skulle som sagt också ha det här till bakningen. Så ja. Det var det jag köpte inom matkategorin. Okej. Andra kategorin är inredning. Och jag har bara köpt 3 saker inom inredning. Och det första är 2 stycken ljus. Alltså det är som 2. Alltså 2 stycken ljus och 2 produkter eller så. Ja. I alla fall, det första ljuset jag köpte var det här från Starlight. Och det är doften Fresh Blueberries. Fint. Alltså de har fått in nya lukter. Och jag tycker de nya lukterna är mycket godare än de förra som fanns på Ullared. I alla fall, den här luktar barndomsminne för mig. Eller alltså något barndomsminne, jag vet inte vad. Men det luktar typ, alltså det luktar inte så mycket blåbär. Men det luktar väldigt sött. Och gott. Så ja, det här kostade 49 kronor. Och det finns mindre så här förpackningar också. För den som vill ha mindre förpackningar. De kostar nog typ 24 eller något, tror jag. De mindre alltså. Fast de stora kostar i alla fall 49. Det andra stora ljuset jag köpte var Peach Mango Sorbet eller någonting. Jag vet inte hur man säger sorbet på engelska. Det är i alla fall alltså persika och mango sorbet. Och det här luktar... Jag känner inte så mycket mango. Men jag känner väldigt mycket persika. Så det luktar mest persika. Och det luktar också väldigt gott. Väldigt sött, fruktigt och ja. Somrigt. Helt enkelt. Alltså det luktar persikaglass typ. Tror jag.
Jag tror det. Ja. I alla fall, nästa är det här sista inom inredning, en ljuslykta, och jag tyckte den här var jättefin. Och den är så här egentligen. Och så får man med en sån här glastub ifall ni ser. Jag vet inte ifall ni ser. Men den är liksom ett rör av glas typ som man ska sätta i den här då. Och på, alltså själva lyktan är vit och den har mönster på. Och den kostade 34,95 tror jag. Jag tror det, 34,95. Och den är väldigt fin. Jag gillar så här inredning när det är väldigt mycket detaljer i såna här små. Väldigt fin i alla fall. Så ja, det var de 3 sakerna inom inredning. Så vi går vidare till nästa kategori. Nu är det tredje och sista kategorin och det är klädeskategorin. Och jag kommer så här lägga in videos, små filmsnuttar eller så på hur kläder eller så här tröjorna kommer se ut på eller så. För de ser inte riktigt likadant ut så här, när man bara håller upp det som när det sitter på. Okej, i alla fall. Så det första jag köpte inom klädeskategorin, det är 2 par strumppack eller så. Det är 5 pack i varje och det är Ullareds märke. Och de kostade 20 kronor styck, eller så här 19,95. Och jag köpte bara vit och svart bara för det är behövligt. De tar alltid slut för mig. Och ja, i alla fall. Nästa sak jag köpte inom klädeskategorin är ett turkosblått linne. Och det står Life with no regrets. Och så står det Dream Big. Och det är bara turkos och det har så här tjocka axelpattar och så. Och det är väldigt skönt material. Det här kostade 60 kronor. Nästa plagg eller så är ett par bikiniunderdel. En bikiniunderdel. Vad säger jag? Ja, och det här är i alla fall. Det är svart. Och det har massa färg på. Och jag tycker det är väldigt fint. Och sen är det typ små figurer här på. Jag vet inte vad det är för något. Min kompis trodde det var typ stenbock eller någonting. Jag vet inte vad det är. Det kan vara stenbockar, jag vet inte. Ja, i alla fall det kostade 50 kronor. Och det har små så här, cirklar eller öglor här på sidan. Och man knyter det bara med en rosett. Och de är jättefina, tycker jag. Ja, nästa plagg är en träningströja eller t-shirt. Och den kostade 90 kronor eller 89,95. Och det står Fierce på. Först med vit text så här på rätt håll. Och sen med så här svart text fast med vit färg runt bokstäverna eller så. Och så står det upp och ner eller så. Så det är i alla fall en svart t-shirt och den är lite åsiktad där nere. Men det är faktiskt ganska snyggt. De 2 sista plaggen inom klädeskategorin är 2 linnen. Och jag tycker de är jättefina. De är likadana fast i olika färger. Och de ser ut så här. Det här första är blått. Eller så här turkosblått. Och så är det spets i form av typ rosor. Och det är brottarrygg här bak. Och så är det ganska så här. Det är typ så här utstående där nere typ. Väldigt så här rätt där nere. Och det är spets här nere också. Och det är jättefint. Och sen köpte jag ett likadant i korallrosa eller så. Korall. Jag tror det är korall. Typ orange-rosa-aktigt typ. Ja, de här 2 linnena kostade 80 kronor. Och jag tycker de är jättefina. Att ha till sommaren och så. Så ja. Så, den sista kategorin är skönhetskategorin och här köpte jag mest saker för jag behövde fylla på
mina lager med skönhetsprodukter lite. Och sen ville jag ha lite saker och så behövde jag lite saker. Ja, ni fattar. Och i alla fall. Det första jag köpte var ett läppstift och för det första jag älskar förpackningen. För den är så här matt så att jag älskar matt. Och den är väldigt stilig, så här svart text. Och sen ser man färgen också. Den är en väldigt naturlig färg. Och jag har det på mig nu. Jag vet inte om ni ser nu. Så. Men den ser ut så här. Så här ser den ut. Jag vet inte om ni ser. I alla fall, den är ganska typ så här. Lite rosa-aktig med en orange ton. Och så är det skimmer i. Jag tycker den var väldigt fin. Lite naturlig fast den är lite finare. Så, ja, den kostade i alla fall 16,95. Jag tyckte den var jättefin. Och det var ett billigt pris på också. Och sen nästa sak jag köpte var Wet n Wilds sån här Comfort Zone palett. Och jag hade inte denna. Och jag behövde ögonskugor för jag har inga ögonskugor som jag gillar. Och den kostade 39,95. Ja, jag fusklapp. I alla fall, ja. Den kostar 39,95. Och jag tycker om färgerna. Jag kan inte öppna den dock. I alla fall den ser ut så här. Och så står det så här crease och sånt. Brow bone eyelid. Så man vet vad alltså. Och, ja, så man vet vad man ska sätta ögonskorna. Och sen här på baksidan står det också hur man ska sätta dem. Vilket är bra. För jag har inte så bra på sminkare. Jag har inte lärt mig det än. Ja, i alla fall. Jag älskar paletten och den kostade som sagt 39,95 och jag tycker den är jättefin och den är billig också. Så det är bra. Nästa sak jag köpte var... Just det. Nästa sak jag köpte var ansiktsmasker. Och det var de här två och de kostar 8,95 kronor styck. Och de är från Montage Jeunesse eller så. Och den första jag köpte var Creamy Coconut och den ska typ vara återfuktande. Och sen den andra jag köpte var så här Hot Chocolate. Och sen mask. Jag vet inte om man uttalar det på engelska. Mask. Det ser ut som att det ska vara franskt eller någonting. Ja, i alla fall. Jag vet inte. Det var lite spännande med den här. För den ska typ värma upp sig själv på något sätt. Det står self-heating therapy. Och så på baksidan står det att... Vänta. Det står... Ta ett djupt andetag av våra självvärmande chocolate orange mask. Och du kommer få vara i chokladhimlen. Ja. Vi får se hur det går. Och nu insåg jag att jag tappat en sak på golvet. Så jag ska bara hämta den. Så. Och det är nästa sak. Och jag köpte såna pormasksremsor eller så. Näsremsor heter det på svenska. Och då kostade 19,95 och det är 3 stycken här i. Och jag har aldrig testat såna så det ska bli spännande. Och de är också från Montage Jeunesse. Och nästa sak jag köpte var bara helt vanliga pads från Gunri. Och jag hade inga pads, jag behövde pads. Så för vid tillfället så tar jag tops ifall jag vill ta bort nagellacket på mina naglar. Och det tar väldigt lång tid. Så det kan vara bra att ha pads. Och de kostade 5,95. Och ja, det är bra att ha. I alla fall. Nästa sak jag köpte var ett deo-spray. Och jag gillar deo-spray mer än roll-deo. För de är bättre, tycker jag. Och i alla fall. Det här är från Nivea. Och det kostade 23,95. Och ja. Det håller 48 timmar. Och den luktar gott säkert. Jag vet inte vad den luktar. Och jag kan inte sätta på den. Jag vet inte hur man gör. Så här. Det luktar sött. Som vanligt. Det luktar sött. Ja, i alla fall det kostar 23,95. Nästa sak jag köpte var en Garnier Vitalizing Toner. Alltså en toner. Och den kostade 34,95 kronor. Min kompis sa att den här var jättebra. Så jag prövade den. Jag tänkte köpa en annan typ Micellar någonting. Jag vet inte. Fast jag köpte den istället. Hon sa att den var bra. Så jag tar den. Jag litar på henne. Ja, nästa sak jag köpte var den här torrschampo. Och det är bra att ha i nödfall.
Ifall man vill antingen ha typ volymhållet eller ifall typ så man inte har hunnit duscha och typ man ska iväg och så. Ja, ni förstår. Och det här kostade 34,95. Ja, 34,95. Eller jag har ingen aning för att säga rätt nu. Fast jag har skrivit att det kostar 34,95 så vi får lita på det. Den kostade 34,95, tror jag. I alla fall. Det är i alla fall Schwarzkopf Got to Be torrschampo. Och den här luktar också sött. Det luktar så här fruktigt. Fruktigt. Det är ordet jag sökte. Nästa sak jag köpte var ett sånt här värmeskydd. För jag hade inget värmeskydd. Eller mitt värmeskydd är jättelite kvar. Så jag behövde ett nytt värmeskydd. Och det här är från Syos. Och det kostade 36,95. Nej, nu har jag glömt någonting. 39,95 kostade det. Och vi får hoppas att det är bra. Jag har aldrig testat det här så vi får hoppas att det är bra. Jag brukar ha det från jag vet inte vad det heter. Ett silvrigt paket som man köper på frisören. Jag vet inte vilket märke det är. Ja, i alla fall. Jag köpte det här nu för det här är mycket billigare. Och vi får hoppas att det funkar. Det kostade som sagt 39,95. Och den sista saken inom skönhet var L'Oréal Paris i Elle Vital-serien. En hårolja och den här luktar också väldigt sött. Nej, det gör den inte alls. Det luktar gott vet jag. Det luktar såna som när man har varit hos frisören. Så luktar det. Och den kostade 59,95. Och det är bra för det är så här glans i håret. Alltså inte sån här flötglans utan sån här fin glans i håret. Ifall man typ har plattat det kan man ta lite efter. Vara fin och så. Ja, i alla fall. Det kostade 59,95 och det här var allt jag hade köpt. Och jag hoppas att ni tyckte om videon. Och ni får gärna prenumerera på min kanal. Antingen på sidan här eller där nere. Det beror på vad ni tittar från. Alltså typ ifall ni tittar från iPad eller dator. Då. Ni fattar. Och ni får gärna gilla videoklippet. Om ni vill ha en video på hur man gör granola bars. Som jag tycker är väldigt gott. Men jag gör ju den ni vill. Ifall ni skriver. Annars får jag hitta på själv. Men alltså. Ni får gärna skriva. Eller vad svårt det ska vara att prata idag. Ni får gärna gilla videon ifall ni vill ha en video på granola bars. Så vi ses nästa gång. Hej då!